En quest ju här. Vart? Här. Där. Fick. Jag är på väg, jag ska samla den här. Mer stenar eller? Got ripped the boots. Men det var inte dåligt. Kommer en björn till er nu. Defeat Guthrie's Zeers and Juggernaut and Mags Kul'thar. Det är ju precis här. Eller är det där inne? Sentry. Antagligen är det här inne. Dansa. Här, direkt här till höger. Mm. Först ska vi döda den. Också. Quest i Forsen. Mm. Han hade ingen mer quest. Jag vet inte vad vi får efter. Nej, men jag ifall han inte hade några mer. Bägen, en bägen. It's a bag and box, it's a bag and box, it's a bag and box, it's a bag and box. 1700. Upp de där onödiga grejerna, Dicken. Onödiga? De behövs till crafting. Fitta. Crafting verkar ju vara det bästa sättet att få bra gear så här i fort. Senare, ja. Och kan jag crafta bra grejer kan jag ge till er sen också. Good out. Yes, good box. Vem dricker du vad? Fan, du sitter åt fel håll. Nej, du sitter åt fel håll. Du sitter åt fel håll. Men vem dricker du vad? Jag dricker vad. Jag dricker smegma. Det är proteinrikt. Bra för min träning. Vilken träning, Jesper? Du sitter ju bara här. Eller hur? Springer så pass mycket. Vänta nu. Nu är det ingen som verkar inte allt så jävla dålig. Fortfarande dålig, men... Kan ju lämna den där två questen vi gjorde förut nu då? This is Prefect Creevan. Invindicate the camp to report that you have eliminated the majority of the guardrats. Bara spunna in hela tiden. Varför har jag minst åker? Precis. Du har väl minst stamina? De är skadade. Fast nej, stämmer. You need my help? Nick, först av allt. Absolut ingenting. Hade inte den där för typ 30 levelar grann då. Så jag reinforcement. Speak to John Edgekin of the garrison unit has advanced to center max Kul'thar. Längst med till, eller va? Någon sån här skallpendant eller? Nej, jag har redan den. Mitt i smeten ska vi det. Den här jävla Craven då? Ja,
Men han är längre ner i det där gula, ser du? Ja. Det ska vi sen. Okay. Alltså jag måste hitta en stad snart, alltså jag kommer inte kunna bära på dig. Tråkigt för dig då. Jag har 3 slots kvar. Jag har cirka 7 stycken slots kvar. Ja, ah, jag gick förbi. Investigate the weapon, right? Some back school for. Får ni om jag gjorde det där eller? Ja. Ja, nu vet du det här. Fan är du på väg? Ja, då igen. Fuck vad den här jäveln vill spara. Jag tror du kan börja prata om skada när du behöver en heal i alla fall. Nej, sluta med! Behold. Vad ska du slåss mot de här för dig? Vad jag kan. Jag har ingen skada på de här jävlarna. Sönderbuggar han var. Varför? Du får ju mer ju fler där som hugger på den. Vänta. Här har vi en. Ja, det var inte den syftet. Däremot har vi en där framme. Nej. Nej, så är det som svag. Vad då då? Jävla många plöjer igenom. Det där kan vi ju ta. Ja, vi måste. Alltså vi måste fan ta dem för att ta de där questerna. Nej, det behöver inte. Det ligger den. Okej. Okay. Ja, men vi behöver en till sen. Ja. Vi tar upp en. Det är ligger ändå framme till och med. Det fick du assassins på det. De kommer ur kisterna. Som du ser nu. Ja, nu ska vi bara lämna det där. Ja, men jag... Nej, vi ska döda skiften här. Killgatrum. Vad fan är han då? Jag skulle gissa att han är här uppe. Tagga questet eller? Och så... Gissa här. Där. Hey.
Porter, Adjutant, Miss Prefect, ja, jag har ju spanier. Flytta på ditt jävla fett och det är i vägen. Wow. No, deliver the lock crest to the Kraven at the Vindicator camp. Ja, nu ska vi dit nu. Ja. Va? Nu ska vi dit borta. I'm rolling, I'm trolling. Dick, vad har du en handska för någonting i stads? 18, 17. Jag har ett par 18, 21 nu då. Jag är fritt med en. Om du inte behöver dem själv så. Jag kan inte använda dem då. Jag kan väl ta dem antar jag. Inventory is full. Tja. Det är bara att droppa någonting och sen ta det. Pig on the hill och någonting. Fan, det skorna och sen den hade. Inviter du till Trey då? Oh. Ja, så länge var de skorna bra, Jesper. Det är inget. Någon som ser en jävla trader här eller? Nej. Så shit, jag måste ha en trader här. Måste du inte? Nej, du, det är bevisat nu att du inte måste ha en. Tre levlar till Jesper. Och sen är det ju här att vi ska. Använd en teleport då, nere noob. Sen ska vi döda grisar igen tydligen. Igen. Ja, de här ska vi också döda. Vi behöver inte döda. Nej. Gillar att det är olika quest också. Så får man XP. Lite törstrig. Ja, det var det bra. Något mer vi ska ha här? Nej. Det var det snabbare. Det var en till här. Det är 2-3 till här också. Nähä, tack då. Men jag kan, alltså. Icke ditt jävla fläskhuvud, du står bokstavligen i vägen så att du kan.
får jag med ring också. Vilket jag antar att ni också får. Plats har jag fortfarande också. Och plats med de här jävla grejer. Du har inte fått dem ens. Jag har fått ring. Den där ringen var det sämsta jag har sett. Bättre än den du har, kanske. Den där? Vi har redan fått den, Jesper. Va? Vi har redan fått ringen. Ja, men den är bättre än den vi hade. 29 MP. Ja, så kan du jämföra dina andra ringar. Okay? Ja, jag har 31 på en och 35 på andra. Där fan hittar du dem? Oh, Jesper. Det är så bra, vet du. Så jag hittar grejer, man. Fett. Jocke is holding out on us. Mm. Jag ska springa tillbaka och lämna en tip först. Ja, men. Nej. Vet för mig. Absolut, just. Vi väntar. Bitar. Till quest där borta. Vart ska vi nu då? Jag har ju en del att göra. Jag såg det. Va? Jag såg att vi hade en del att göra. Jag vet inte, quest. Alltså vart fan är närmast staden då? Men varför tar du inte bara en teleport, säger jag? Och grisen här framför hållet. Det är ingenting här. Det är igenom på hållet. Ja. Där har vi. Där får du ha. Det är lugnt, Jesper. Jag kan plocka upp dina grejer. Så att du tänker jag droppar ner till Destroy. Någon som tänkte på att det var en sån där kvinna som dog. Ja, jag tänkte säga vad heter det nu? Nej, jag tänkte inte. Recycling. Vadå, vad? Fem och fem och fem och åtta, de har olika gäster. I don't want to die, the dog is shattering. Oh, now we're talking about there. Att vi ska döda Loki och Reaver och Mystics. Jag ska visa på att det är dem här. Åh, men tjena var det där bakom. Här har vi Reavers, ja. Mystic Reaver. Ja, här har vi.
Fliken ger mest DPS av alla. Antagen. Vad fan har vi mer sådana där då? Behöver två till. Vad var det? Det är svårt att hitta. Där! Nä. Jag tror bara Reaver. Eller Rape Master, vad fan står det? Precis. Det står ju där. Reaper! Rape Master. Rape Master. Jag ska fan dö för att få till på Steam. Nu försvann den i Steam. Jag ska bara alt-tabba lite snabbt. Psyk, vet du. Yes. Här har vi två sådana sen, tror jag. Jag kickar igång då. Två vadå? Två sådana. Jag kommer. Bra jobbat med slavar. Sådär. Klar med det där med Dark Hole och Rape Master. De borde vara här framme. Ja, de är här framme. Vart gick ni? Döda en pil. Det går i sitt påhåll. Det är här vi ska döda två stycken. Lite den var. Det verkar. Jag påminner om en kuk. Nej! Vad är det jag spelade sist? Jag laddar ner den där videon från Twitch, Jesper. Jag får gärna göra det, Micke. Oj, shit alltså. Börjar lagga igen, nu tänkte jag säga, men det var jag som inte hade plats för grejerna. Åh, snacka om att skjuta sig på foten.
Var det jag som har typ tårar i hakan eller? Nej. Kanske inte just i hakan men... Nej, jag var inte hakan med munnen och dra in i den. Det var bra. Vem var det som sa det där på KF när jag sa lite eller försvinner? Vad sa så, du? När jag sa någonting på KF var liten och försvinner. Ja. Var det var jag som sa. Jag tänkte. Åh, gud i magen. Hunt great tough warthog nearby. Åh, gud. Åh, oh, vilket jävla misstag. Åh, shit alltså. Varför du på väg efter? Åh, jag ska döda grisar. Oj. Ja, sen måste jag uppåt och lämna quest till den. Vilket jag antar att ni också måste. Åh. Vart då? Långt upp. Ja, i byn. Byn är det till och med. Nops. Jag ligger fortfarande i teleporten. Har ni from the mouth of skull? Ja, my mouth of Zion. Vad fan tog jag? Nej, det har jag inte. Ja, men alltså det är ju... Main-utdraget, tycker jag. Jaha, ja. Vad fan, hur många är det på den här egentligen? Sådär. Fan, tre gånger har jag kunnat stå på. Se vad min mining-skill ligger i sådana. Jag måste bara leta upp vart det är på videon, för den spelar upp ungefär hela klippen. Det får inte vara så svårt att hitta. Nej. Det är nog lite avskarva. Men det är bra att du erkänner sånt i alla fall. Eller hur? Fan, jag kommer få bita i det nu eller vad? Ja. Jag måste tillbaka för att lämna in det där grisquestet. Why are you here? Jag bör öka min stamina lite, tror jag. Alltså, vad hjälper det? Jag vet inte. Åkret får du högre. Va? Du får både högre HP och MP. Åh, och du behöver typ levela upp två gånger eller någonting. Ja, men. Nu kan vi köra instans förresten. I 22 får jag party teleport. Men jag tror inte riktigt det är rekommenderat att köra instans först när man gör i level 20. Jesper, om du trycker på B så ser du någon... Ah, okej, okay, det var inget av den här raid. 20 spelare.